Kan ni tillåta en blåkortsfråga, fru Wikström? Tack så mycket. Jag är ganska ny här i parlamentet, men jag har hela tiden hört det här med lagliga vägar. Vi har redan lagliga vägar in i EU. Vi har kvotflyktingar. Men jag undrar nu då, Cecilia, till exempel, vad tänker du med lagliga vägar? Ska du tvinga medlemsstaterna att ta emot ett visst antal procentsats, eller vad menar du? Och har du funderat på att vi kan hjälpa fler människor på plats? Herr talman, detta var en önskan. Det är idag bara 14 länder i EU som deltar i vidarebosättningsprogrammet. Flera av de länderna tar färre än 100 personer om året. EU i sin helhet har tagit 7% utav de alla i världen som vidarebosattes. Flest har Amerika tagit. Och vad jag menar med lagliga och säkra vägar, ja, det är att vi upprättar temporära asylkontor i läger och vid EU-ambassader. Detta enda sättet att slå undan fötter. Vielen Dank, Frau